What's up, guys? My name is the Jitsa for Life. Idag kör vi play den här med Elias, så ska bygga ett slott. Eller hur? Mm. Då behöver vi så mycket sten, kommer vi typ bara behöva samla. Så kan vi säkert bygga en typ torn av metall. Med trä vet jag inte, okej. Och jävla vad mycket loot man får. Vad ska vi bygga då? Jag vet nog vad vi kan göra. Jag vet vad vi kan göra. Ska vi göra i tiltet eller? Ja. Ja, kom då. Vi hugger bort det här huset och bygger det här. Okej. Okay. Då har vi ganska mycket yta. Då kommer vi ha lite sten här sen. Visst, det gjorde han sten. Då kommer vi ha liksom sten här vi bara kan hämta. Det behöver nytt. It looks gorgeous. Vi tar bort bilarna efter, tar huset först. Hey, I like that. I want that. Epic bolt. Kan inte du, vänta, ifall jag fortsätter gå på huset så kan du gå och försöka hitta en bolt. Jag förklarar sen varför, eller jag kan förklara medans. Okej. Okay. Ifall vi bygger liksom ett slott. Till murar. Så bygger man torn. Då liksom som thumbnail till videon. Kan man ha liksom på replay. Då tar jag en screenshot och har det som thumbnail. När du, alltså när vi ser, när vi står och så här med två snipers i båda snipertornen. Så går du och letar efter sniper. Det hade varit nice för både du och jag att i sin två bellpass på våra konton nu. Då hade vi kunnat vara så här riddare. Huset är borta. Jag måste bara, jag tar bort det trät sen, okej? Okay? Jag måste bara hugga så jag liksom kan ta allt. För det kan inte vara här i luften. Ja, det ser fettfyllt ut. Hjälper du mig att eskortera iväg de här vapnen och sen? No! I want that! Please! Yay! Yay! You're gonna have a little shit to escort away.
A little bit of weapons and things like that. You don't succeed. Har du hittat den eller? Nej. Är den? Okej, ska jag börja eskortera iväg grejer? Eller ska de bara ligga här förresten? Vi får se hur det ser ut sen. Jag börjar i alla fall. Yeah boy. Ja, jag har inte tagit ner exakt allt men det får duga så länge. Jag undrar varför jag skjuter så här för att jag håller på att skjuta bort lite grejer. Bolt. Bra. Ta dem. Vad sa du? Det är mycket saker. Jag kan säga. Nu hjälper jag mig att ta bort det här. Det här kommer liksom... Ja, hit kommer det vara slott. Det är bara den här första delen här med golv och väggar. Du kan gärna ta bort den där metallen. Du är också nya. Eller jag antingen eller nya, det är inte snabbare då. Go away. Okej. Det var speedrottan klar. Speedrottan är klar. Okej, det är nu. Det kommer att hända någonting. Jag har 4 våningar högt, okej? Okay? Okej.
Okej, kan vi ta bort den här då? Så här då. Här kan vi gå runt. Vi vill förstöra allt det här sen. Alltså, det är faktiskt en snygg grej man kan göra. Vi behöver inte förstöra allting sen. Okej. Okay. Gido. Va? Oh. If you don't succeed, där är en, två, alltså en tredje. Ska vi bara upp hit. Karagonga, siklonga. Ja, paragonga, munga, munga. Kom igen då. Och sen har jag glömt att säga subscribe på min kanal gärna ifall ni vill vara snälla. Och sen kolla upp till vänster också. Kolla uppe till vänster så får ni se något nice. Fände, vill fände. Lightning in the thunder, thunder, thunder. Det är också något jag jättegärna skulle acceptera att ni gjort det. Jag inte acceptera, bli glad över. Och ifall ni undrar så ja, det här är ganska så kul. Men det kan ta lite tid att bygga ett helt jävla slott. Så att vi kör spola fram. Åh, vi går till Lomma. Jumba.
Ledsen för att jag är sämst på det här spelet. Oh fuck. Vänta. Okej, det här blir alltså sista ordningen. Ha, okej. Då slutar vi med framspolningen. Need pike to fix the storm. Fuck. Så vill jag inte ha det. Oh man, shit. Vad händer? Jag tycker att så här skulle bli snyggt. Ja, det blir tre på varje sida förutom den där. Däremot ska den här få en speciell. All I try doing is to waste some ammo. It's not funny because it's not funny.
Fuck my life. Så det blir når vi vil ha det. Så det her oppe liksom skal gå over. Upgrade on. I need to upgrade the repair.
Okay. I just need to come back, boy. Ja, jag känner, jag har byggt tornen nu. Och sånt. Jag är typ klar med toppen. Du kan dita upp dig. Men bygg helst inget, ta de gamla trapporna. För det är inte så fult ut. Du får typ bygga dig upp och så ja, så liksom så är det borta. Skjut bort det, skjut bort det. Gå in i huset, gå in, gå in. Go into the house. Fender, flyg Fender. Åh, jag träffade det där. Edita då. Gå taket. Okej, okay, ta fram din sniper. Och så siktar du dit. Sikta, alltså, sikta bara typ. Ser du vart jag siktar nu typ? Vill du ta med kyrkan? Är det där? Där. Den luften. Kör jag två så. Jag gör så här. Sikta där. Ska jag sikta där. Nu står vi bara helt AFK så här. Jag vet inte. Jag säger till. Och Elias. Ja, sen dansa efter också. Okay. Dansa nu, börja dansa nu. Okej, okay, då var det klart. Ja, du kanske vill ha en liten titt på slottet. Mm. Kom hit. Nej, men vad fan är det? Det där var fel. Kom. Kom här, följ med mig. Här kan vi bygga. Du, ifall du kollar ner där så kan du se lite grejer. Och sen ser du att jag har byggt typ såna här grejer. Typ, vet, typ så här över en bar vägg. Fast ganska coolt, som ett riktigt lott. Sen har jag byggt lite bounce pads på dem. Vissa. Och sen, kom. It's not slut yet. Sen, mamma. Jag råkar ramla ner två gånger. Man bara, I'm coming up again. I'm coming up. I'm going down. Okej, sniper fight. Träffa det. No scope, ska vi sitta på dig. Du vaknar upp. Där är det. Nu vaknar upp. Två, de bredare än att kolla ditåt. SW. Men fan träffar inte det där. Oj, oj. Träffar båda. Hahaha.
Okej, kör. Vänta, Elias, kom. Kom, jag ska bygga en jätterolig sak. Vänta, vi står bredvid varandra. Oh yeah! Nej, fan nära. Dömmannen. Tvivla inte, va? What the fuck? What the fuck? Det här slottet vart ändå bra. Jag bara... eller hur? Ja. Jag var nära. Jag byggde mest dock. Mm. Ja, vänta. Vad ska det vara? Alltså. Vänta, Erik. Eller vad säger Elias, kom. Elias, kom. Mm. Okej, okay, just här. Stå här hela tiden. Jag står en stund, ska jag bara ta livet av mig. Nej, det kommer liva. Nej, det kommer inte. Stå bara där. Ställ dig bara vid dem. Det är loot här. Ja, exakt. Du får min loot ifall du ställer dig i min trap. Vad är det? Vad fan, jag bytte team. Jag sa att du skulle dö. Ja. Jag ska nog skåpa på dig. Kan jag få mitt sniper om nu? Ja. Nej, du får inte skjuta mig. Nej, jag ska inte. Jag ska analik göra dig. Kan du sniper ammo? Jag sköt inte på dig, jag sköt faktiskt ner på marken. Attackerar du mig nu? Nej. Jävla nobb. Nej. Inte med bomb, du! Jag vet inte droppet. Men vart är du? Vilket dropp? Vilket dropp? Med dropp. Vart? Ser du inte mig? Nej, berätta vad du är. Ser på riktigt, Elias. Jag är här. Och vad är fan här är här? Skjut på droppet. Nej. Nej. Men du, jag ska inte snipa dig, jag lovar. Öppna bara ett dropp. Voilà, exakt. Vänta, har du, kan jag få mitt shotgun ammo? Kan du droppa mitt shotgun ammo? Tack för mitt shotgun ammo. Tack för mitt shotgun ammo. Det där var kul, säkert för tittarna. Elias, vart är du? Elias, kom hit, så här är din loot. Kom ner och ta den. Edwin? Mm. Vi håller på att köra playground. Vi spelar in en video just nu. Okej! Okej! Gilla! Ja, videon, hoppas ni har haft det riktigt bra och njutit av att vi har byggt det här fina lilla slutet. Ja, hoppas ni har det bra, hoppas ni har en skitbra dag och ses nästa video. Peace.